Oavsett vilket företagande man än har, oavsett vilken företagsform man än väljer, vilka som äger företaget och så, så måste man ha en affärsplan i någon form. En affärsplan är precis som det låter, det är planen för hur man ska göra sina affärer. Och utan en plan så är det svårt att göra bra systematiska affärer. Framförallt eftersom konkurrensen hårdnar allt mer i samhället då. Budgetar är en del av planeringen, den ekonomiska planeringen. Men affärsplanen beskriver så mycket mer som om exakt vad det är för varor och tjänster man erbjuder och exakt vilka som äger och hur man ska organisera det hela och så vidare. Registrering, ansvarsområden, ägarskap, risk och utvecklingsmöjligheter. Så det är en skriftlig komplettering till budgeteringen. Vissa av er gjorde ju faktiskt affärsplaner fast det inte var instruerat så i budgeteringsarbetet. Jo, alltså då finns det de här apparna som den australiensiska regeringen har skapat som är jättebra för att skapa affärsplaner. Och det viktigaste frågorna inför företagsstart är att man ska göra sin research. Alltså, man måste ta reda på många saker innan man startar ett företag. Företagsstrukturen. Vi har inte gått igenom företagsformen, vi kommer att nämna om det. Vi kommer att ha en genomgång, men det har ni gjort, har gått igenom företagsformen. Viktigt att veta vilken företagsform man har. Hur man ska marknadsföra sig på bästa sätt. Hur man ska få till finansieringen, alltså likviditetsbudget. Och ha rätt information. Och sen, vem är planen för då? Ska man ha en affärsplan som är anpassad för att sälja in till investerare? Eller till kunder? Eller till samarbetspartners, eller till stat, kommun och andra offentliga inrättningar. Alltså, hur ska man utforma planen så det blir på bästa sätt? Man kan ha olika affärsplaner beroende på vem den ska vända sig till, vem som ska läsa den. Man brukar faktiskt ha affärsplaner som någon sorts, vissa affärsplaner brukar man ha som ett offentligt dokument som alla kan se, för man vill att folk ska få reda på ens verksamhet. Medan marknadsplanen brukar vara en mer hemligt dokument. Och varför det är så? Det är för att marknadsplanen ger ju en konkurrensfördelar. Medan affärsplanen är bara en regelrätt beskrivning av alltihop. Så man vill ju inte släppa information om ens marknadsplaner. Det vill man heller inte göra om budgetering eller kalkylmetoder för den delen heller. Affärsplaner brukar man släppa ganska bra. Så här kan det se ut. Det här är alltså en mall som man kan fylla i. Nu är det på engelska. Jag behöver inte göra alla delar. Ni ska göra minivarianter av det här. Men nu är det här är bara en lärande möjlighet som kommer läggas på YouTube för att förstå vad det handlar om. För att sen ni ska kunna anpassa till era projekt. Och då kan man ju ha business logo och affärsnamn här på första sidan på det sättet. Och sen så kan man ha som en innehållsförteckning på en rapport ungefär. Där man pratar om en sammanfattning av affärsplanen. Man kan prata om själva verksamheten. Vad har man för verksamhet? Vad är det man gör? Vad har man för affärsmodell? Och affärsmodell, det är ju inte samma sak som affärsidé. En affärsmodell är ju hur man ska tjäna pengar på sin affärsidé. Googles affärsidé, det är ju att samla all världens information och göra den lättillgänglig. Det är deras idé om hur de ska göra affärer. Det är Google. Men hur de tjänar pengar på det är genom reklam. Genom reklam när du använder sökmotorer. Genom reklam via YouTube. Genom reklamintäkter. Det är deras affärsmodell. Alltså de har gratis tjänster som de tjänar genom reklam. Det är affärsmodellen. Hur man konkret tjänar pengar på en affärsidé. Är ni med på det? Det är ungefär samma sak som jag har en idé om att göra en jättebra app. Jag tjatar om appar hela tiden. En gratis app som alla vill ha. Okej, det är min affärsidé. Men hur ska jag tjäna pengar då? Jo, genom att erbjuda reklam i appen. Eller på annat sätt vara vid sponsorsevenemang. Eller på annat sätt sälja in den här så att man kan tjäna konkreta pengar. Det är då affärsmodellen. Och det brukar man beskriva i själva verksamheten. Sen brukar man beskriva vad marknaden är för någonting. Alltså hur stora marknadsandelar man kan tänkas ta. Och hur stora marknadsandelar man har för tillfället. Jämför Coca-Cola och Pepsi till exempel. Så Coca-Cola har ju överlägset störst marknadsandelar. Men Pepsi knappar in hela tiden. Och de gör ju det genom att de använder Beyoncé.
De håller på Super Bowl mycket. De försöker vara coola, hipp och unga. Så Pepsi försöker ta marknadsandelar. Men jag tror att Pepsi har någonstans där läskmarknaden kanske har 20-25%. Coca-Cola har väl kanske typ, alltså Coca-Cola med alla Coca-Cola-drycker har väl kanske sådär 70% av marknaden eller någonting. Och sen är det mindre läskdrycker i övriga världen som har liksom resten. Så Coca-Cola är ett världsimperium. Så det är marknadsandelar. På samma sätt som typ Apple var ju först med App Store. Och när man tar appmarknaden så har ju App Store överlägset mest marknadsandelar. Men Android, alltså Google Play, knappar ju in. Och nu håller Microsoft med sin variant och så vidare. Så de försöker ju ta marknadsandelar successivt. Så man beskriver, vad finns det för marknad för ens verksamhet? Vad kan man få för marknadsandelar? Och i sammanhanget då pratar man om framtiden. Vad kan man förvänta sig av framtiden när det gäller försäljningen? Alltså, vad har man för vision av framtiden? Vad är det man vill uppnå? Vad är det man förväntar sig? Man sätter ju upp någon sorts målsättning om framtiden. Vi vill ha de här marknadsandelarna. Vi vill sälja så här mycket av den här varan och eller tjänsten. Vi vill få så här mycket intäkter. Alltså man ställer ju upp mål. En affärsplan utan mål är ju ingen bra affärsplan. Och det finances, då pratar man om hur ska man finansiera allting. Alltså en likviditetsbudget. Men då har man inte budgeten till en början, utan då tar man kortfattat och beskriver slutsatserna av budgeten. Alltså hur man ska finansiera alltihop. Alltså hur man ska kunna starta upp verksamheten och finansiera det här. Så det är egentligen en sorts sammanfattning av alltihop. Mer detaljerat blir det sen när man pratar om the business då, som är verksamheten. Då pratar man om detaljer, vem äger? Vart finns företaget, vilken plats, olika detaljer. Registreringen, var registrerar man företaget som? Är det en enskild firma, handelsbolag, aktiebolag och så vidare? Var någonstans finns den, företaget? Hur är företaget organiserat? Det ska vi också prata lite närmare om sen. Är det en funktionsorganisation? Är det en divisionsorganisation, matrisorganisation? Alltså hur har man organiserat? Ni har ju fick ju uppdrag i era scenarioprovbudgetering att ha mellan 1-10 anställda. Det är enkelt att organisera en sån verksamhet. För det är bara få anställda. Men har du tiotusentals anställda så kan det vara väldigt svårt att organisera på bästa sätt. Och det finns ju olika teorier om hur man ska leda människor på bästa sätt. Då beskriver man det. Och framförallt ansvarsfördelning och roller. Vilka som är ägarna och hur det går till. Nyckelpersonal. Vilken personal är helt ovärderlig för företaget och varför är de det? Så att man vet det själv liksom. Så man rekryterar rätt nyckelpersonal för den verksamhet man har. Man beskriver vad det är för varor och tjänster man har. Hur man arbetar med innovation. Alltså hur man fortlöpande förbättrar varor och tjänster hela tiden. För det är en del av nuvarande affärsklimat att man hela tiden måste förbättra varor och tjänster. För produktlivscyklar är ju korta idag. Första iPaden kom i 2010. Vad har vi nu? Vi har iPad Air, va? Vi hade iPad 1, 2, 3 och Air. Och det är 2014 nu. Så att varenda år har det kommit en ny iPad. Så det innebär att innovationen är så snabb idag. Så produktlivscyklarna är korta. Vi ska prata om vad produktlivscykel är också. Alltså det, en produkt går ur modet ganska fort. Det gör det. Så att det är viktigt att vara konkurrenskraftig på marknaden. Jag har faktiskt köpt, som jag kommer få om några veckor, en smartwatch. En Pebble-stil. För det finns nu till Galaxy G, men tyvärr finns det inte till iPhone, än någon iWatch. Men jag har köpt den så. Så det är nästa grej som du kommer att se mycket om. Google Glasses och smartwatches som kommer att hålla på att plippa och ge information och grejer, va. Och Google Glasses, då har ni ju glasögon som ni kommer kunna söka sig. Ja, Google Glass, ja, precis det heter det. Bra där. Så då kommer vara nästa grej, liksom, sådana lösningar på innovation. Sen har du försäkringar. Hur ska du försäkra företaget så att det inte händer någonting problematiskt? Hur ska du hantera risk? Alltså PR-katastrofer, brandrisk, alltså risker på olika sätt. Hur ska du hantera det? Är det lagligt den verksamheten man gör? Man måste prata om, alltså har man tagit reda på laglighetsmässigheten om det hela? Hur ska man
Vad hållbar utveckling och hur ska man bedriva sin verksamhet i stort, operations? Sen är det marknaden. Då pratar man om marknadsundersökningar och målgrupper. Det har vi pratat om. Hur marknadsundersökningar, man tittar på, finns det efterfrågan för varor och tjänster eller ej? Det kan man göra på massa olika sätt. Och så tittar man på vilka som är målgrupperna också. Man pratar om kunderna. Vilka är kunderna? Vilka är egentligen kunderna till ens vara eller tjänst? Varför är de det? Man gör en så kallad SWOT-analys. Man tittar på vad man har för styrkor, svagheter, möjligheter, hot. Man tittar på vilka som är konkurrenterna. Och man tittar på hur ska man kunna göra reklam på bästa sätt och få att sälja. Så där tittar man på marknaden. Och det är ju så att i en affärsplan så är marknadsdelen ganska kortfattad. För man brukar ha ett kompletterat dokument som är en marknadsplan. I marknadsplanen där tar man och tar alla detaljer om hur man ska marknadsföra på bästa sätt. Eftersom det finns så mycket olika manipulativa knep idag över tid för att få kunder att handla någonting. Alltså förut var det ganska enkelt. Då hade du reklam på tv och tidningar. Det var reklam, kom och köp mig. Men idag håller man på att manipulera på ett helt annat sätt som ni inte ens är medvetna om kanske. Ta bara det här med senaste trenden, det här med sociala medier. Att alla likes ni gör registreras och skickas till olika företag så att de vet då er målgrupp vad ni har för typ av likes, va? Och sen så säljs det reklam åt er utifrån det. Så Facebook, de ser vad ni håller på och likar och vad ni gör. Och så får ni reklam därefter. Visste ni det? Så det är lite mer avancerat än Google är. Google är ganska enkelt. Då söker du på någonting och så får du reklam som passar dig som målgrupp. Medan Facebook, de tar och tittar på dina likes och gör matematik för att kunna sälja någonting åt det. Då finns det faktiskt företag som försöker att sälja in människors knepiga YouTube-klipp för att bli populära, för att sen lansera produkter inom ramen för de klippen. Så det finns ganska avancerade saker idag. Sen finns det, man brukar också ha mycket typ produktplacering. Iron Man är ett exempel på det, hur man har enorm produktplacering. Det finns jättemånga marknadsfilosofier. Jag kan ha ett helt läsår om bara marknadsföring. Jag brukar ha en sån kurs då. Men så det ska vi ta upp lite om. Vision statement. Man pratar om vad har man för vision. Och sen pratar man mission. En vision är ju på lång sikt, liksom ett drömliknande framtida tillstånd. Man pratar vad man har för mission, alltså vad man har för uppdrag för att nå visionen. Man måste alltid ha mål och en sorts genomförandeplan för att få det gjort. Vem ska göra vad för att nå målen? Och målen kan ju vara till exempel att vi ska bli världens bästa varumärke. Eller vi ska bli förstahandsalternativet när det gäller den här tjänsten. Det är ett kvalitativt mål. Men man kan också ha kvantitativa mål, alltså hur mycket man ska sälja av någonting och varför. Eller hur mycket marknadsandelar man ska ta i procent. Och sen då, efter det, då gör man det här som ni har hållit på att göra nu då. The finances. Då går man in på djupet med de här budgeteringsmodellerna som ni har lärt er. Man pratar om startup costs. Det är alltså en startbudget. Det är det ni har gjort egentligen. Resultat och likviditetsbudget. Man pratar om profit and loss forecast. Det är resultatbudget. Man pratar om expected cash flow. Det är likviditetsbudget. Och break-even analysis, det är egentligen analys om nollpunkten. Och nollpunkten är av kalkylmetoden ni har haft. Och sen är det här bilager. Så det här är egentligen en affärsplan. Och en affärsplan ska inte vara mer än mellan 15 och 30 sidor. Men inte era affärsplaner. Nu pratar jag om affärsplaner oavsett verksamhet. Oavsett om det är Walmart i världen så ska man inte ha en större affärsplan än så i textmängd. Ni kommer göra kortare varianter, väldigt korta, för att ni ska inte göra någon mastodontuppgift nu, för det har ni redan gjort. Ni kommer lära mer och mer om det här i FEK 2 sen. Så, nu kommer jag inte att gå igenom mer just om affärsplaner. Utan det kommer vi göra successivt. Allt det här kommer finnas kvar då man går in djupare på varje del sen.
Så